Ökningen av närsynthet bland unga har ökat dramatiskt och allt mer tid framför surfplattor och mobiler kan skapa en så kallad falsk närsynthet. Ja, eller har jag suttit och knoppat ihop ett eget ord här, skärmsynthet. Vi ska prata lite om det här tillsammans med Tony Pansell som är både optiker och universitetslektor. Välkommen hit. Tack. Vad är det vi pratar om? Det vi pratar om det är att vi är väldigt många som sitter väldigt mycket med skärmar och många får problem och besvär med ögonen när man sitter länge med skärm. Och vad är det för besvär man får? Det som händer när man tittar på skärm det är att man spänner ögat. Mm. Man ställer in skärpan på nära håll. Och sitter man väldigt länge då blir det kramptillstånd. Det är det man kan få. Så det är inte som närsynthet som jag har fått för att jag är lite äldre? Nej, vi pratar egentligen om två olika saker. Det ena är det här kortvariga som händer om man nu sitter mycket med skärm. Då kan man få besvär som kommer ganska snabbt in på. Och det handlar mer om att vi har en liten ögonmodell här. Mm. Och det här är ett genomsnitt av ögat och det här ljuset kommer in. Här sitter ju en lins i ögat och med den kan vi ju faktiskt justera skärpan så att vi ser skarpt. Och det sitter en muskel här framme också. Och det som händer när man då tittar på en skärm det är att man spänner den här muskeln. Och det är det här som är det här själva kramptillståndet. Den här muskeln kan inte slappna av till slut. Och det leder till det vi kallar för falsk närsynthet. Mm. Och det är egentligen inte den äkta närsyntheten. Så det här är ett kramptillstånd. Det här ger ögonvärk, röda ögon, ansträngd frontal huvudvärk. Mm. Till skillnad mot den här vanliga närsyntheten som du talar om till det här med att ögat faktiskt är tillplattat, det blir för långt. Mm. Det är rent anatomiskt. Tryck en gång till. Ska vi göra sådär? Ja. Där har vi mitt öga. Ja, precis. Och det innebär vad som händer då, det är ju att man ser suddigt. Men det ger ju inte huvudvärk. Det är inte ansträngda ögon på det sättet. Man ser suddigt på långt håll. Det är äkta närsynthet. Mm. För om man har den här skärmsyntheten, vad kan man göra både preventivt och om man faktiskt känner det för att det ska bli bättre? Paus. Det är det bästa rådet vi kan ge faktiskt. Att ta naturliga pauser. När man sätter sig med skärm, risken är väldigt stor att man sitter ganska länge med den. Mm. Jag tittar bara på mig själv och mina barn. Och man ser att det kan gå 2 timmar ganska snabbt. Och man sitter fortfarande och glor rakt ner i skärmen. Mm. Och det är där någonstans vi tror att dosen närtittande är det som ger besvär. Och då är det väldigt viktigt att man faktiskt tittar upp ifrån skärmen. Det är ett av våra bästa tips. Men alltså, jag måste bara fråga, för förr i tiden, när jag var liten i alla fall, så sa man ju så här, nej, men sitt inte för nära tvn och sitt inte för länge framför tvn, då får du fyrkantiga ögon. Mm. Och sen förstod man ju efter mycket om och men att det där var ju bara båg. Mm. Men nu visar det sig ju ändå att det faktiskt är sant. Det påverkar ögonen när man sitter för mycket med skärm. Ja. Det ser ju ni i faktiska siffror. Oh, ja. Vi ser massa patienter som kommer som upplever besvär. De har fått huvudvärk, de har ansträngda ögon, de tycker det är jobbigt i skolan. De tycker inte det är skönt att läsa. De undviker att läsa. Och i värsta fall kan det bli så att man faktiskt bara halkar efter i skolan. Man gör inte sina uppgifter. Man läser inte de sidorna man ska göra. För att det leder ju till huvudvärk. Jag har fått massor med frågor. Den här är, vi har en 4 månaders bebis. Mm. Alltid tvn på när vi är hemma och sitter väldigt mycket framför den. Inte för att titta utan för ljudet också. Men det blir ju indirekt att vår bebis tittar på tv som hon tycker om. Eftersom hon fastnar där. Mm. Hur påverkar det här henne, undrar en nybliven mamma. De undrar om det är farligt eller? Ja. Jag skulle inte tro att det finns någonting som är farligt. Nu är jag inte expert på bebissyn men man kan ju också säga att hjärnan behöver ju synstimulering för att utvecklas. Och just den här bebisen är ju inne i en otroligt häftig period nu när det är väldigt mycket som kopplar upp hjärnan och synstimulering är jätteviktigt. Mm. Men det ska nog inte vara för mycket. Starka lampor däremot vet vi att det inte är bra för barn. Jag skulle snarare säga när man går på matvaruaffärerna och bebisen ligger ner. Rikta blicken upp i taket får man se otroligt starka lampor. Mm. Det tror jag snarare man ska skydda barnens ögon för. Snarare än en tv som står och skvalar i vardagsrummet. Men har det inte med avståndet att göra också då? Den här 4-månadersbebisen kanske inte har skärmen så här nära och måste liksom fokusera exakt, hela tiden. Exakt, ja. Det är nog så också. Min 7-åriga son är född med förlamad ögonmuskel och har opererats för detta vid 2 tillfällen. Han har bra syn och skelar ytterst lite, men vi har upptäckt att han är färgblind som sonens morfar. Mm. Kan man göra något åt färgblindhet eller låter man det vara? Kan det ha med den förlamade ögonmuskeln att göra, eller är det bara att han har ärvt det kanske? De har ingenting med varandra att göra skulle jag säga. Ögonmuskeln, skelningen det är en sak. Och det här med att man är färgblind. Det är väldigt ofta att man har förändringar i ögonbotten. Ja. In i ögat med tapparna.
som inte har utvecklats normalt eller som saknas. Mm. Det finns även färgblindhet som kommer från hjärnan, men jag ska säga att det är två helt skilda saker. Ja, okej. Okay. Nu handlar det om mobilen och en orolig mamma som säger att min dotter är 14 år och hon sitter med mobilen hela tiden. Hon har i ett års tid nu blinkat ofrivilligt med sina ögon när hon ej har mobilen. Mest med det ena ögat. Mm. Ser ut som tics. Mm. Allvarligt? Eller vad säger du? Hon har ju liksom en färdigutvecklad syn, den här 14-åriga tjejen. Så att det är inget farligt. Men hon ska absolut gå och göra en ögonundersökning. Hon har säkert, det här är typiska symptom som vi ser på barnen som kommer till oss. Och faller hon dessutom har lite huvudvärk, ansträngdhet, har en olust för att titta på, läsa och så vidare, då kan det absolut vara någonting som vi ska titta på. Och då får man gå till en optiker och göra en undersökning. Så den här muskelvärken du pratar om, den blir sån så att det blir en rörelse? Det som händer i det här fallet, det kan vara att blinkningar kan bero på att ögat är torrt, att man känner sig grus i ögonen. Men det kan också vara att man är ansträngd. Och någonstans så kan man liksom blinka fram skärpan ibland när man tycker att det är jobbigt. Och då kan det bero på att man har försvagad linsmuskel så att man inte ser skarpt. Det har man ju suttit själv någon gång liksom och försökt. Mm. Ja. Försökt få skärpa. Ja. Men du, snabb sista fråga här innan vi måste avrunda. Yeah. Hej, jag undrar hur länge man kan sitta med iPad eller mobil varje dag utan att få sämre syn. Nu vill vi ha timmar och minuter. Ja, det har ju varit fantastiskt om det fanns. Det finns ingen studie som visar på hur lite eller hur mycket man får sitta med skärm för att inte skada ögonen. Det är nog väldigt individuellt, skulle jag säga. Men visst har du någon sån här 20-20-20-regel? Ja. Berätta om den. Vi säger ju till oroliga föräldrar och ungdomar som undrar hur länge får man sitta med skärm. Och då brukar vi säga att vi kan inte förhindra att man sitter med skärm, men man måste ta pauser. Och då säger 20-20-20-regeln att var 20 minut tittar man bort minst 20 meter i 20 sekunder. Och det är ju det som är mikropauser. Upp och rör på det lite. Kommer du ihåg det här nu då? 20-20-20. 20-20-20. Tusen tack, Tony. Tack så jättemycket. Tack för att du fick komma.